Ja, mina damer och herrar, hälsar vi er varmt välkomna till Köpenhamn. Och med tanke på säkerheten så ber vi er att ni sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt. Ställ inte ut något handbagage i mittgången eller vid nödutgångarna. Och när skylten med säkerhetsbältet är släckt så är det fritt fram att resa sig upp. Och då kan man även sätta igång sin mobiltelefon. Tänk på att ni är försiktiga när ni öppnar bagagehyllan så inget utav ett bagage faller ut. Rökning är först tillåten när ni har kommit till ett rökområde. Och till er passagerare som lämnade sitt handbagage utanför flygplanet före start, var snäll och ta med er bagaget igen innan ni går in i terminalen. Vi på SAS och Star Alliance, vi hoppas att ni har haft en trevlig flygning och vi ser ju naturligtvis fram emot att få se er snart ombord igen. Och tills dess så säger vi tack och adjö. Ladies and gentlemen, welcome to Copenhagen. For your own safety, we ask you to remain seated with your seatbelt fastened. Do not place any hand baggage in the aisle or by the emergency exits. Then the seatbelt sign is switched off. You are free to move and also switch your mobile phones on. Remember to be careful when opening overhead bins so that no items falling out. Smoking is allowed only in designated